Står jag här med Karin Enström som är ansvarig för att ha tagit fram den nya utrikespolitiska plattformen för Nya Moderaterna. Och det är den första på 10 år. Vad handlar den om? Den försöker beskriva hur läget är i världen faktiskt. Att vi ser väldigt stora förändringar. Globaliseringen är här med full kraft. Försöker beskriva att det är väldigt mycket som är bra. Vi har fler demokratier än någonsin och mer välstånd än någonsin. Men vi har problem också. Och då har vi försökt beskriva hur vi ska möta de här utmaningarna. Och det handlar om att vi ska alltid vara rösten för frihet och arbeta för frihet och demokrati. Vi ska se till att Europa är starkt så att Europa kan ha en enad röst utåt när vi för fram våra värderingar. Och det handlar om att vi ska arbeta mer för frihandel och utveckling och fattigdomsbekämpning. Mm. Och nu går ju stämman mot sitt slut här. Är du nöjd med utfallet? Jag är väldigt nöjd. Vi har haft en bra debatt. Det blev lite kort, för vi hade lite tidsbegränsningar. Men det tyder på ett stort intresse för de här frågorna. Och det var någon som sa i debatten att ja, men det här skulle vi haft en hel stämma bara på att prata utrikespolitik. Och det känns väldigt skoj. Mm. Ja, vad roligt. Tack så mycket. Tack.